Hur blir du godkänd på skriva? Nationella provet på SFI, kurs C. Skrivdelen på kurs C innehåller en skrivuppgift, till skillnad från D-testet där du skriver 2 texter. När du ska skriva har du en viss tid på dig, så du kan inte sitta och tänka för länge. Men tiden ska vara tillräcklig för att du ska hinna både skriva och kontrollera det du har skrivit. Global bedömning. När du har lämnat in texten bedöms den först utifrån ett helhetsperspektiv. Det betyder att läraren tittar på hur bra du har klarat att genomföra uppgiften utifrån relevans, funktionalitet och omfång. Relevans. Det du skriver ska vara relevant. Du får stor hjälp i instruktionen, så det är viktigt att du verkligen läser instruktionen noggrant. Du ska få med de punkter som står i uppgiften. Om du ska skriva ett brev till en vän och berätta hur du har det i Sverige, så ska du till exempel inte fylla halva brevet med information om dig, för din vän känner redan dig. Till exempel: Hej min vän, jag heter Amina och jag är 45 år. Nej. I instruktionen på kurs C står det oftast du ska skriva om. Till exempel ditt jobb, vad du tycker om arbetsplatsen. Det betyder att om du missar att skriva om en punkt så blir du underkänd. Funktion. Om det till exempel är ett brev du ska skriva, tittar de på om du har skrivit ett brev som uppnår syftet i situationen. Om det till exempel är ett brev där du ska ge råd, så ska du kunna fraser för att ge tips och råd till en person. Till exempel: du kan dricka mycket te, eller ät mycket vitlök. Då använder du hjälpverb eller imperativ. Om du ska framföra din åsikt så är det viktigt att du kan fraser där du säger vad du tycker. Jag tycker att området är trevligt. Jag tycker att det är svårt att studera. Jag tycker inte att du ska stressa. Omfång. För att du ska bli godkänd på testet måste du ha skrivit en tillräckligt lång text för att läraren ska kunna bedöma ditt språk. Om texten du skriver är för kort har läraren inte möjlighet att bedöma om du har uppnått målen för skriva på kurs C. Tillräckligt ordförråd. Du måste också ha ett tillräckligt stort ordförråd för att du ska kunna genomföra uppgiften på ett bra sätt. Anpassa texten. På kurs C behöver du inte ha så avancerade meningar, men du ska kunna anpassa din text till olika mottagare. Är det en vän eller en chef som läser ditt brev? Flyt. Läsaren ska kunna förstå vad du skriver utan att behöva fundera alldeles för mycket på vad det står. Det ska flyta ganska bra när läsaren läser, men enstaka stavfel och grammatiska fel gör ingenting. Bedömning av språket. Den andra delen av bedömningen handlar om dina grammatiska kunskaper i svenska språket och strukturen i det du berättar. Struktur. Din text behöver vara strukturerad med en inledning, en huvudtext och en avslutning.
Särskilt när du skriver ett brev. En inledning på ett brev kan vara: Hej Sonja, hur mår du? Det var länge sedan. Kära Peter, hur har du det? Hur är det med din familj? Kära skriver man till någon man känner väl. En avslutning på ett brev kan vara: Jag hoppas att vi ses. Med vänliga hälsningar, Anna. Detta brev är mer formellt och kanske skickas till en chef när du söker ett jobb. Ha det så bra. Kram, Sofia. Denna avslutning på ett brev passar till en kompis eller släkting. Sköt om dig. Puss och kram, Sofia. Puss och kram passar till någon du älskar. Din fru, man, barn eller förälder. När du skriver om en händelse kan du strukturera texten med dessa ord. Först tog jag en taxi till stationen. Sen tog jag tåget mot Stockholm. Efter 3 timmar var tåget framme. Till sist kom jag hem till lägenheten. Textbindning. Du ska kunna binda ihop din berättelse med till exempel och, eller, men. Jag har en son och en dotter. Då vill jag dansa eller gå på bio. Jag gillar att titta på fotboll, men inte att spela. Du ska kunna binda ihop din berättelse genom att använda pronomen. Jag har en vän. Han heter Oskar. Jag har ett hus. Det ligger vid en sjö. Jag har 3 barn. De är vuxna. Du ska kunna binda ihop din berättelse med som. Jag har en vän som heter Oskar. Jag har ett hus som ligger vid en sjö. Jag har 3 barn som är vuxna. Du ska kunna variera ditt språk, till exempel genom att använda synonymer. Innan bodde jag i Tyskland. Förut jobbade jag som lärare. Innan och förut betyder samma sak. Du ska kunna vara mer precis när du skriver och använda rätt ord när du beskriver till exempel en plats. Jag var i lägenheten. Jag var i vardagsrummet. Eller när du skriver om saker. Jag tog på mig kläder. Jag tog på mig mina skor och en jacka. Satsbyggnad. Du behöver inte ha alla ord på rätt plats i alla meningar. Men för att få godkänt behöver du visa att du till exempel förstår att verbet ska vara på andra plats i meningen. Rak ordföljd. Jag jobbade inte på helgerna. Omvänd ordföljd. På helgerna jobbade jag inte. Verbet står på andra plats. Och tiden är först eller sist. Tempus. Du behöver inte ha rätt tempus överallt, men du behöver visa att du förstår hur verben ändras i presens, preteritum och futurum. Och att det är infinitiv efter att.
Presens. Jobbar, reser, ses. Preteritum. Jobbade, reste, sågs. Futurum. Ska jobba, ska resa, ska ses. Infinitiv. Jag tycker om att jobba, att resa och att ses. Substantiv. Du behöver visa att du förstår hur singular och plural fungerar. En kvinna, 2 kvinnor, en son, 2 söner. Adjektiv. Du behöver visa att du förstår hur du böjer adjektiv. En fin plats. Ett fint ställe. Många fina vänner. Våga. Tänk på att vara modig när du skriver. Om du bara skriver så enkelt som möjligt för att skriva helt rätt, så kanske du inte blir godkänd för att din text är på för låg nivå. Om du skriver längre och mer komplicerade meningar, så kanske du gör fler misstag, men det är ändå bättre, för då visar du mer av vad du kan, så länge läsaren förstår vad du skriver. Skriftspråksregler. I svenska språket har vi regler för när det ska vara punkt och stor bokstav och att det är ett frågetecken efter en fråga. Dessa regler behöver du följa för att få godkänt på kurs C. Några misstag gör ingenting, men om du inte skriver några punkter alls i din text blir texten underkänd. Stavfel. Du får stava fel på några ord, men om du har stora problem med stavningen så behöver du prata med din lärare. Du kan då få träffa en specialpedagog och få extra tid på dig att göra provet. Nu har du lite mer information om hur du klarar skrivdelen på nationella provet på kurs C. Lycka till!